Ja, då ska vi se vad vi har att erbjuda idag. Jag har ju stalat lite idag. Det är sent. Det är den tisdag den 5 juli 2016 och vi går in på 5 juli. Jag har tagit extremt mycket bilder här. Och det är så att det händer jättemycket just nu i himlen ovanför oss och runt om i världen faktiskt. Så att vi ska gå igenom lite bilder. Vi ska även titta och koncentrera oss på en stor ring som finns i mitten utav alla bilderna och på alla kameror. Som vi har sett hela tiden, men den börjar bli och bete sig annorlunda. Vi kör, ska vi se här. Ringen som ni ser. Ni ser att det kan vara smuts. Solen är prickig återigen. Det är liksom, ja, små orbs i närheten. Även om ni ser de här skuggorna. Kan vara smuts, absolut. Här dyker det upp någonting intressant. Jag tycker fortfarande att det här ser väldigt suspekt ut. Jag tycker också att här, den här färgen här ser lite intressant ut eftersom den påminner lite om den regnbågsfärgen vi tittade på förut. Där kommer den igen. Ska vi se här. Har vi en bild från Firetail. Återigen. Jag tycker att den ser väldigt suspekt ut. Det är som att det känns som att det kan vara ett så stort objekt. Och vilket är otroligt att säga för att det låter nästan osannolikt. Men vi kan inte ens tänka i de termerna. Här har vi ett till objekt tycker jag, som är framstående. Vi tycker att det här också är intressant att de här färgglada stjärnorna eller objekten är väldigt tydliga. Samma kamera i Italien. Återigen det där objektet. Sen har vi lite andra grejer. Objektet igen här. Ska vi se här. Det är mycket Italien här. Objektet som inte rör på sig. Och ni ser ju att tidslinjen flyttar på sig såklart. Därför visar så många olika typer av bilder. Och där är den reflekterad. Här skulle jag vilja påstå att man kan se några mer stora objekt i sånt fall. Om det är det. Sen är det här färgglada. Den här. Det intresserar mig också. Nu ska vi se här. Har vi bilder från Texas Firetail här. Återigen, där just det här solen typ delar på så ni kan se nästa bild där den typ sitter ihop igen. Kan vara ett moln som gör att ljuset liksom delar på sig, men här finns ett objekt. Jag kan zooma in där, även om ni ser att det är någonting som i sånt fall sticker ut här. Återigen, den här flaren inte så nämnas. En väninna till mig sa att ja, men den här röda flaren behöver du inte nämna för den ser man ju hela tiden. Ja, hon har rätt, man ser flaren hela tiden. Och nu har vi blivit så vana att prata om den, i alla fall jag, så att till slut nämner man inte den, men den är ju där som ni ser. Men återigen så är det här runda stora objektet och solen beter sig lite skumt återigen. Nu ska vi se här. Fler bilder från samma kamera. Ja, ni ser. Här skulle jag påstå att någonting finns. Där. Och det är inte en flare. Kan vara eftersom den är mitt emot så. Men det känns som att det kan vara något objekt. Ska vi se här. Här har vi en annan kamera. San Diego. Och den visar ju att det finns någonting där. Som lyses upp. Och sen återigen så de här ringarna. Som tycker jag är intressant. Det här känns ju som ett flygplan av något slag. Typ. Och jag måste visa det här för min son. För han har gjort sådana underbara teckningar. Efter att han har sett några av de här bilderna. Här har vi det. Kolla igen. Ni ser. Och det här belyses igen. Den här bilden tycker jag är jättebra. Vi ser återigen här.
Ni ser att det, tidslinjen, att den flyttar på sig tidsmässigt och att det här är kvar och att den nu belyses liksom nästan hela objektet, i alla fall halva här, men nästan här kan man nästan se hela. Och de där bilderna är jätteintressanta. Jag kan ta en sista bild här bara för att, aha, det var en annan. Bara för att se att nu går den ihop då med solen. Och det objektet är fortfarande kvar, eller molnet. Här är intressant. Jag vet inte om ni ser. Det är det här som jag undrat förut. Kan det vara någon ton eller stadsljus? Är det här solen? Det är en del av det. Absolut. Men vi kollar på nästa bild här. Ser ni? Och kolla här nu. Nästa bild. Vad ser vi då? Vi ser någonting som lyser upp här. Vi ser att lamporna eller ljuset är kvar. Liksom. Det här kan vara ljus från alla stjärnorna och absolut, eller stadsljuset. Återigen här. Jag tycker mig se lite andra grejer här. De här grejerna som börjar stå ut. Som känns som de här skuggorna. Jag ska se om vi har någon annan bild här. Och här har vi flyttat på sig lite och fortfarande så finns de kvar. Och den här färgglada, typ som strecket där som finns kvar. Ni ser. Jag har tagit jättemånga sådana bilder. Här har vi en till bild. Ska vi se här vad det kan vara. Ja, först och främst så tänker jag på att det är ju väldigt färgglatt liksom i himlen just nu. Och här skulle jag kunna påstå att det är som en orb här. Att någonting är där. Sen finns någonting här. Vi tar och fortsätter. Ska vi se här. Och här har vi då. Det känns som att det blir lite blurrigt här. Ni ser att det blir lite pixlat här. Precis över. Man kan se det överallt faktiskt. Det verkar vara pixlat bild. Men här ser man någonting i alla fall. Jag tycker se någonting mörkare här. Känns som att. Det är någonting som är antingen bakom solen eller precis framför. Här är också en bild som är väldigt underligt, hur solen då lyser igenom på molnen. Flaren som vi aldrig pratar om nu för tiden. Ni kan se att när de här objekten, de blir lite extra konade, pixlade liksom, ser ni det? Ser ni? Så starka ljusreflektioner. Jag vet inte varför det blir så. Men det vet ju säkert någon annan. Ska vi se här. Återigen. Reflektionen av någonting. Och sen har vi den här fortfarande som intresserar mig jättemycket. Som ni ser där så är den väldigt framstående. Jag har tagit väldigt många bilder också. Ska se så att du visar samma sak om och om igen. Ska vi se. Här har vi den återigen. Intressant att den hela tiden överallt är med. Det är någonting rött här. Jag tror mig också se någonting som att någonting runt innanför och runda på något vis. Samma sak här, den finns kvar. Jag vet inte om ni ser att här börjar det här liksom, kan man se här på reflektionen av regnbågs planeten eller orben som på något vis lyser igenom. Då sista bilden där för att kolla. Och den är kvar och det är de här prickarna som är intressanta, eller de här runda objekten. Och den här orben där då som utger det ljuset. Vi ska se här. Har vi nya bilder? Chemtrail. Just det. Den här lilla rackaren tycker jag är jätteintressant faktiskt. För att den är med och stannar i bild hela tiden. Jag vet inte vad det kan vara. Det ser ut som en BH om jag bara får säga spontant. Men det ser också ut som någonting som flyger såklart. En stor jättefågel ser ut som också. Även om ni ser att det är mycket chemtrail, det är någonting som ska döljas. Här framstår det någon annan typ av färg i himlen. Här ser ni
Japp. Det är mycket chemtrails överallt. Den här röda dotten kommer fram där lite synligare. Och det är lite chemtrailat överallt här. Så det här är det någonting under. Annars skulle de inte lägga ner så mycket tid på att chemtraila. Återigen, ni ser ju hur stor den är. Det är någonting som är där. Och här skulle jag vilja påstå att det finns någonting. Om ni ser det, men det är någonting som sticker ut utanför solen som inte ska vara där. Tycker jag. Ni får gärna rätta mig som sagt. Ska vi se, här har jag några bilder. Just det, det var den här bilden som jag tyckte var fascinerande. Nu ser ni. Ljus, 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 ljus. Okej? Okay? Tiden är 1.31. 33 menar jag. Och kolla nu. Ljus, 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 ljus. 10 minuter senare händer någonting där. Och 10 minuter senare så är det borta. Eller en kort tid efter. Och så vidare. Det är grejer på gång kan man ju lugnt säga. Här var ju Frankrike. Och ska vi se här. Det är någonting som blir glittrigt här igen. Precis framför solen. Och här har vi också någonting som beter sig lite skumt. Eller som får någon skön reflektion. Här har vi den här runda varianten som syns lite mer här i bild. Jag ska se om det var någonting mer där från Frankrike. Kan kolla. Där är den väldigt synlig. Ska vi se här. Här har vi en till bild på. Oj. Här har vi en till bild på. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Här är det verkligen synlig. Här är den här bilden vi har pratat om förut. Är det här smuts? För nu har det varit kvar där i flera dagar på samma plats. Så det är förmodligen smuts. Men vad är allt det här liksom? Det känns verkligen som The Death Star. Och här måste jag ge mig själv lite cred. För att killarna som jag följer. Och en av snubbarna som heter Steve Olsen. WSO. Finns på YouTube. Han är väldigt insatt i det här. Och han har miljontals träffar. Han pratade om The Worm nu senast. Och jag har ju nämnt i någon episod förut att vi har någonting som ser ut som en liten orm eller liten mask, och den är kvar i bild, så det kan vara smuts, men de tror inte heller det. Så där vill jag ge mig lite big up, för att jag har lärt mig, eller åtminstone lärt mig iaktta lite bättre. Där har vi lite grejer som händer här, den där skulle jag vilja påstå lilla, det finns någonting som är mer som liknar mer regnbågen här någonstans. Ska vi se här, vi hade några fler. Ja. Återigen, den är synlig nära. Här har vi masken igen, om ni ser den. Den dyker upp här. Återigen, den där ringen som är i mitten. Och jag vet inte om ni ser här. Men det där är jätteintressant tycker jag. Den ser lite cool ut. Det är någonting där som händer. Det är någonting. Det är någonting färgglatt där. Utan fortsätter. Det kanske var en bra bild. Ska vi se. Ja, men återigen. Här har det där objektet då som var lite färggladare. I sånt fall flyttas upp lite. Det är lite längre upp här någonstans. Så kanske. Ska vi se här. Här har vi såna här bilder som berättar massor fast ingenting. Om man tittar på det här så tänker man, okej, vad är det här för något? Jo, men solen ligger väl här någonstans. Sen är det några mörka moln här eller himlen. Ni ser. Men det intressanta är vad man ser emellan. När det glippar förbi bara. Så kolla om vi kan se det här. Eller om jag bara har fått för mig. Här ser jag ingenting speciellt. Nästa bild. Ja, någonting skymmer i solen. Det kan vi se här. Om solen då skulle vara här någonstans. Så är det någonting som skymmer solen här. Det kan vara ett jättemörkt moln. När vi tittar här så kan det också vara ett jättestort objekt som blir träffat på sidan här. Och som då, som amerikanerna då påstår att den kan ha egna moln. Och här har vi det då i sånt fall. Och då tycker alla att ja visst, absolut. Natt. Men ni ser ju att om det här är blå himmel då skulle ju solen lyst igenom här.
Och det här är ju där solen lyser. Så att det här är någonting annat. Och här kan återigen kan man se lite av den här färgglada reflektionen. Det här är saker som jag håller på att lära mig om. Och det är ingen, ni ska inte tro på allting jag säger, utan ni ska ju researcha själva. Som vi alla gör. Och då bildar vi vår egna uppfattning. Men det är någonting som klipper ljuset. Och det är inte bara de här mörka molnen som bildas, utan det är stora objekt. Här återigen skulle jag vilja se att, oj, vad hände här nu då? Vad är det där liksom? Vad är det här? Det ser ut som kratrar igen. Och de här bilderna har vi sett på en annan skycam. Där man, ser ni, det är någonting som fipplar förbi här ljusmässigt också. Och sen helt plötsligt så fångar de den här bilden. Här har vi ljuset. Här når inte ljuset 100%. Sen dimper ljuset bakom här. På något vis, om det låg ett objekt här. Jag vet inte. Det är svårt att säga. Och det här är inte bara moln. För att kolla. Tycker ni att moln ser ut sådär? Så ni får gärna rätta mig om jag har fel. Ni får gärna rätta mig om jag har fel. Återigen, här är någonting som skymmer för ljuset. Och ljuset är på båda sidorna. Vi har många bilder därifrån. Ska vi se här då. Återigen ringen, röda objektet som vi inte reagerar på knappt nu för tiden. Vi ser att reflektionen är ända här nere. Där ser ni det. Så att det är på marken typ, eller vattnet, jag vet inte vad det är för något där. Ja, röda där och den stora ringen i mitten. Ska vi se här, vad har vi mer? Säkert likadana, väldigt likt. Vi tar och flyttar fram lite då i bilden. Okej, den röda hänger med. Vilket är en reflektion av solen. Men varför ligger den bakom? Det är det som är intressant. Här har vi en aurora. Som, där vi har fått fina bilder förut. Ska vi se om vi får någonting här. Varför jag tog bilder härifrån idag utan att bara veta vad som händer. Här har vi någonting intressant tycker jag. Jag vet om ni ser att det är ett ljussken. Det är som att det går igenom ljus. De har stängt av en av kamerorna som vi använder oss av i Alaska. Då är det därför jag gick in här. Här har vi någonting. Och här har vi det. Återigen det här konstiga ljuset som inte tillhör då. Eller återupprepas. Någonstans i bilden. Typ som här. Skulle den kunna passera här bakom? Jag vet inte. Det här är också spekulationer som Sam Hoffman har fått med att börja se saker lite annorlunda. Här har ni regnbågsvarianten där bakom solen. Det är en jättefin bild. Ska se om vi hittar fler bilder här. Här har vi återigen sådana här konstiga grejer. Det är väldigt ljust här. Och sen är det något ljust här, men ingenting knappt emellan. Och om vi tittar så och så. Ljuset skulle då röra sig under molnen och träffa de molnen, men inte det här. Vilket då är intressant. Här har vi en sol som, ja, jag vet inte, ni ser ju. Man kan knappt se vart solen är. Och där har vi lilla spermat skulle jag vilja kalla det, grodynglet. Kolla här nu. Den är kvar på många bilder efter varandra. Så att det kan vara någon smuts absolut. Men jag tror inte det. Det känns som att grodynglet är här för att stanna. Kolla här nu. Och den har varit med nu i några bilder. Här har vi den. Det kan vara någon slags moln. Men varför är den kvar? Där är den igen. Och då flaren går i närheten. Intressant att vi har tagit ett objekt eller någonting. Som formas här också. Men även bakom solen. Ja då, vi ska se här, har vi några, ja såklart har vi den stora fina här, har en chemtrail att ha sprayat i hjärnet. För er som inte vet vad chemtrails är, så är de här flygplanen som sprayar ut massa kemikalier, det är aluminium och det är barium och det är litium och det är massa sådana dödliga, fördummande, nedsövande metaller, tungmetaller som fastnar i vår kropp, försurar jorden. Och ja, gör oss inget gott på något vis. Men de använder det för att täcka för vad som finns uppe i himlen här.
Och solen ser väldigt konstig ut här och ni ser det fullt med chemtrails. Här hade jag en med namn på, men det är Winterhaven. Och det är någonting som hänger med på solen här. Vi hade några andra bilder som jag ville visa. Först och främst ska vi se här. Vi hade... ja. Nu när vi pratar om Nibiru och allt det här så har ju... Här har vi någon bild från någon Skycam. Och jag låter den... Jag drar den bara igenom så att ni ser. Så. Där kommer solen upp. Och ni ser att den här flären då, allt de här flären skapas ju. Det är någonting här med. Kolla nu. Nu börjar blixtra från solen. Oj, oj, oj. Nu händer det grejer. Och kolla nu vad som händer. Jag vet inte om ni såg här. Hur flären beter sig. Och sen blir det natt. Och vad hände där? Och nu hände... Oj, vad hände där? Vad var det? Intressant, intressant, intressant. Och där kommer molnen på någon dag. Och där vaknar den igen. Och så vidare. Ser ni här? Det har pratat om hela tiden. Att det finns någonting bredvid solen där. Där har vi den. Klart och tydligt. Det var en grej jag ville visa här. Jag ska se här så att det inte visar samma saker. Det här är när, vi pratade igår om avståndet. Så är det någonting så här. Att de har ju dragit upp någon satellit som ligger här någonstans. Och håller på att jobba med solen och ljuset och någonting. Som sen förvirrar vårt ljus eller förändrar vårt ljus. Jag vet inte om ni såg den här. Men här är State Lake Michigan. A roll cloud. Rullmåne då, som TV4 kallar dem. Chemtrails. Och jag vet inte om ni ser här. Men det här är fantastiska bilder. Det är nästan som att det ligger dimensioner på oss. Liksom, och vi vet inte om det. Så här ser det ut när den passerar. Och sen. Så kan man faktiskt se här. Att det är någonting som gör att ljuset blir lite... regnbågsaktigt. Sam Hoffman som jag har pratat om så mycket, han har ju teorier, eller han har ju mest baserat det på Sitchins. Sitchin, han, vad heter han i förnamn? Oj, det är en författare som har, som pratar om Nibiru och Sumerierna. Zacharias Sitchin. Och Samuel Hoffman har ju med, på senare tid också dragit ut en egen teori. Och han påstår att det kan se ut så här. Att det är så här vi ser vissa stora planeter då. Om vi då är där vi är och så ser vi solen. Och sen kommer de här planeterna ibland och trycker ihop dem. Och vissa cirkulerar ju och har sin egna orbit som vi har visat förut. Så att det är det de påstår och det är därför vi tittar så noga på det här med Nibiru. Då ska vi se. Och de här bilderna har vi redan visat i dagarna här.